Nu är det väl min tur, va? Att göra reflektioner på den här filmen. Hanna har ju redan gjort tre reflektioner på den filmen som vi gjorde om Anders Wilks och som vi kallar för Skogens ekonomi på en småskalig gård. Har du inte sett den filmen eller Hannas reflektioner än så kanske du ska börja med att titta på dem innan du lyssnar på mina tre reflektioner. Jag ska också säga det att den här filmen är ju hur inspirerande som helst. Det finns massvis att säga. Och vi känner nog att vi kommer få göra ett antal filmer mer specifikt om, om vissa saker från det här. Men tre snabba reflektioner ska ni få ifrån mig i alla fall. Jag tänkte att vi Börja med det här avsnittet som handlar lite om ekosystem. Lyssna här! Så det, är ju, det är det som gör det så himla svårt att uttala sig om skog. Det är så mycket om och men kring vilken typ av skogsbruk du bedriver. Du har ett massa ekologiska system som är så komplexa så de begriper vi inte överhuvudtaget egentligen. Och sen så har du din personliga förutsättning som styr. Hur mycket tid har du? Hur, hur, hur inställd är du på att jobba manuellt kontra ska du leja in resurser? Det kanske har det allra största betydelsen många gånger. Eh. Så intressant det här som Anders säger här. Han säger att han är i ett ekosystem som är så komplext så det begriper man inte dyft av egentligen. Och jag känner att det kräver en egen film. Ekosystem är komplexa och så finns det komplicerade system. Och det där skulle jag vilja utveckla mer och då får det inte plats i en film om tre reflektioner, så det får bli en film till senare. För Vi har dragit en del slutsatser utifrån annan verksamhet som vi har här på gården med djuren till exempel. Men det han säger här det är ju att ur hans personliga förutsättningar och den skogen han har så tänker han så här och att han är kluven på hur han ska göra. Men han ser också att ekosystemet kanske inte presterar så bra som det skulle kunna göra. Och då är det ju jättebra att vi är många privata skogsägare som brukar skogen som vi vill. Skogsbolagen kanske ser skogen som en plantage för vara. och kanske inte ser riktigt helheten i landskapet med de personliga förutsättningarna och ännu mer kring ekosystemen. Vi har inte tänkt färdigt men Anders sätter igång våra tankar så att vi kan fortsätta att tänka på detta när vi ska titta på vår egna skog. Min andra reflektion på Anders film handlar om vem som du tar inspiration av när du planerar vilka åtgärder du ska göra i din skog. Sen eh, sa ju inköparen som var här och kollade för Häromdagen han sa han att det inte ofta man ser den här kvaliteten i skogarna här omkring. Det är ju enormt tätvuxet och inte särdeles kvistigt heller. Och sen är det jäkligt intressant det här med att man får. Jag har ju inte levt så länge. Liksom. Född 77. Man förhåller sig så jäkla mycket till att det här är så jävla tydligt en skogsmark. Men så tänker jag när morfar gick här, då var detta betesmark och det var lika naturligt för honom som att det är naturligt för mig att det är skogsmark. Han sa ju i, när vi gick runt här, inköparen, att jag har tittat lite på fastigheten. Sa han. Du har nog en, en tillväxt på din fastighet på ungefär 200 kubik om året. Du bör nog se till att hugga 100 kubik åtminstone så att skogen inte växer ifrån dig. Här är det 30 kubik. Så Jag borde hugga tre gånger så mycket, tycker han då. Utifrån att skogen inte ska växa ifrån mig. Det, det är jättekonstigt. Jag har så svårt att förstå det här. Liksom, för jag lämnar ju bara över ett ännu mer virke till nästa generation eller tar någon mer skogsbrukare. Hur skulle, hur skulle man, om man drev ett annat typ av företag, säga att liksom, ja, jag måste hålla nere mina tillgångar här. Det får, inte, det får inte gå för bra. För då springer företaget ifrån mig ekonomiskt. För värdet här, när det ligger så här, är ju detsamma som när det står så där. Om man, när, man, när det får sjunka in så blir det där påståendet jättekonstigt. Ja, Det här är ju ett väldigt intressant avsnitt där Anders berättar om den här inköparen. Och jag tänker så här. Kunskap har aldrig varit så tillgänglig för oss småskaliga privata skogsägare. För ska vi vara helt ärliga så över tid så har vi varit tvungna att förlita oss på någon som har samlat in data från olika delar av skogs och sammanställt och sedan berättar för oss hur vi ska göra. Det handlar om inköparen som tittar på gården och har utifrån sina perspektiv en lösning för vad man ska göra med gården. Det handlar om forskning och akademin som ställer sig en fråga när de gör ett uppdrag i forskningen. och Man brukar ju säga som så att som man ställer frågan får man svar. Vilket sätter igång lite tankar på mig, i mitt huvud då. Vilka frågor är det som forskarna har ställt? Och vilka och svar har de då fått utifrån det? Nu har vi möjlighet att från gräsrotsnivå på ett helt annat sätt bearbeta data tillsammans. Inte en och en, inte från en mindre forskargrupp, inte från inköparorganisationen och eh, skogsindustrin. Utan vi kan se vad de har kommit fram till för olika resultat på sina ställen och sen kan vi bearbeta dem själva i en diskussion. Och detta är ju en film precis ur det perspektivet. Den här filmen ska ju, ur mitt sätt att se det, öppna upp för diskussioner i kommentarsfält, i diskussionsforum, mellan grannar, där man kan börja fundera på, går det att göra annorlunda? För många gånger så kanske vi inte har tänkt en tanke överhuvudtaget, utan vi har tagit det vi har fått som fasta sanningar och inte börjat bända och bryta i det och se om det finns andra lösningar. Räcker det med att hugga 30 kubik som det gör för Anders. Ur hans personliga perspektiv, på de 28 hektaren han har, så som den skogen ser ut som Anders har och vad Anders vill göra med sin skog i framtiden. Inte bara nästa omloppstid för att producera virke, utan för hur hans kommande generationer på släktgården Hans släktingar gjorde saker före honom som skulle vara så bra som möjligt för Anders. Och det var i och för sig betesmark här, sa han. Men Anders tar ju höjd för att se hur ska det vara för hans barn och hans kommande generationer framöver om de ska fortsätta att bruka gården. Anders kan bara gissa, jag kan bara gissa, forskare kan bara gissa, inköpare kan bara gissa. Men i den sammanvägda sammanhanget där Anders befinner sig så har han tagit ett beslut och kommer att göra så här. Frågan är, kan jag också göra det? Kan du göra det? Nästa klipp. För min tredje reflektion så representerar den här bilden precis det som jag tänker på. Vi har gården. Här nere så är Anders småskaliga grönsaksodling. Och så ser vi skogen i bakgrunden efter betesagarna. Anders förutsättningar är ju den här småskaliga gården med flera verksamhetsgrenar. Lyssna här! Vi äger 28 hektar skog och eh, ungefär 11-12 hektar betesmark. Vi har får och kor, eh, men även anker, höns. Eh, och jag jobbar till vardags som en grönsaksodlare. Det är väl det som är min, min huvudsakliga inkomst, men som blir det är även lite kött och virke. Då. Och det är virkesdelen som äntligen har kommit igång då i och med det här uttaget. Att man börjar få en struktur och en, en tanke bakom att det här ska vara en del av min försörjning. 2019, 2020 så gjorde jag en plockhuggning bara för att testa om jag vill vara självverksam. då. Det intressanta här det är ju vad Anders säger, att han har flera inkomstströmmar eller är det inkomstdrömmar han har? Jag vet inte. Men i alla fall, han säger att han har grönsaksodling som sin huvudsakliga syssla. Och Det är en inkomstström. Sedan hade han kött från får, han hade lite ankare med ägg från höns och kor och så. Och nu ska han utveckla skogen som en inkomstström. Och det är de strömmarna han har valt. Sen är ju tydlig med i filmen att han gärna hade sett ett samarbete med någon lokal sågare som sågar hans virke. Som kan sälja till en lokal snickare eller de som bor i bygden att använda det virket. Jag kan också tänka mig det att när vi pratar om en småskalig gård så måste vi se att det går att samarbeta mellan grannar. Det kan ju finnas de som inte vill hugga manuellt. Skulle vi kunna leja grannen som kanske har någon liten maskin och som ser det som en liten del av sin verksamhet. Kanske inte jobbar det här året om, måste betala av med dyra kapitalvaror i, i maskiner, investeringar som måste betala av sig snabbt, utan hitta sin säsong, sina delar. Jag tror att en viktig del i det, det är att vi på landsbygden måste vara noga med att det sker ekonomiska transaktioner på det vi gör också för att visa dem som inte bor på landsbygden att det visst går att bedriva företag här också. Tjänster och gentjänster är jättebra, men kan vi visa på att vardera företag har en omsättning också så visar vi att det går att bedriva näringsverksamhet. Och sedan så kan vi ju hitta en nivå som inte blir kanske den superdyra timpenningen, utan att vi tillsammans i bygden bestämmer oss för att vi har det ganska bra. Vi tar in de pengarna vi behöver och går inte bara på att maximera vår lön, utan tittar mer på vad vi har i det sammanhanget tillsammans och vad vi vill göra på respektive gård. Där vill jag tänka vidare, för där tror jag det finns mycket att tänka på och lösningar för inte bara hur det ska fungera på landsbygden utan att fler ska känna att de inte är inne i det här, det här ekordjuret som alla pratar om. Men det är ju så, alla vill inte bo på en gård. Men vi måste få in lite samma tankesätt överallt, tycker jag, på. och fundera på vad behöver en tim, timintäkt kosta egentligen? Där ska jag fundera vidare också. Och hur tänker du när det gäller det? Jag tror det var mina tre punkter som jag hade här i filmen om Anders. Jag hoppas att om du inte redan såg det innan så tycker jag att du ska se den eller det som Hanna presenterade innan. Och så, Huvudet går ju igång! Jag måste få göra fler filmer om det här, så se till att prenumerera på kanalen så lovar jag att vi kommer att komma med fler perspektiv och pussla ihop med andra sammanhang för en småskalig gård. Eh, så kommer det framöver. Vi vill ju visa mer av vår verksamhet som vi har på gården också, så det blir inte bara skogsfilmer här framöver, även om det är ett intressant ämne. För Vi har ju lite det här med det samägda företaget som vi har med våra tio delägare här i bygden där vi äger en djurbestäckning. Och Den verksamheten vill vi också eh, visa här på vår Youtube-kanal. Och där är det intressant, för jag drar en hel del paralleller till den verksamheten och om hur vi har lärt oss om hur vi ska hantera våra djur och vad som kan vara bra, liksom, att ta vara på de resurserna vi har här i vårt landskap. Med Hur ska vi få bättre bete? Hur ska vi få betet att räcka längre? Kan vi köra mindre med maskiner? Och det har visat sig att det kan vi göra. Men då har vi ju fått bryta oss loss i tankarna, lyssna på ett större, bredare perspektiv och kanske inte bara på vissa forskare, intresseorganisationer och så, utan utifrån den kunskapen vi har samlat ihop dra egna slutsatser. Och det tror jag på att vi ska göra på samma sätt med den egna skogen. Och så får vi se vad det leder till. Det vet vi inte idag. men... Vi fortsätter gärna att diskutera med dig så att vi kommer fram till någonting riktigt smart. Så jag säger Hej hej från Sundhult och så tittar du vidare på de här filmerna som vi har här.